I want to feel nightlife in Örebro. Oh, okay. There you go. Nightlife. Hey. Done for work tonight. Well, yes, Örebro nightlife. Yeah. Go to work. I am a YouTuber. Ah, good for you. Fantastic. Yeah. Thank you. Bye bye. En artist som jag håller på att repa in den nya låten om. Jag visste direkt när jag hörde låten att den skulle vinna hela baletten. Men vi ska få hennes gamla vinnarlåt först och främst. Precis, den kommer här från Loreen. Wow, lady. Yeah. Den gamla alltså. Why can't this moment last forevermore? Welcome to Örebro nightlife, guys. Tonight eternity's an open door. Oh, I'll never stop doing the things you do. Don't go. In every breath I take, I'm breathing you. Euphoria, forever to the end of time. When I'm on only you and I, we're going up. Euphoria, never let it peace over. Feeling love within my heart. Going up. Welcome, guys. We're all alone in our universe. We are free, where everything's a love, the love comes first. Ever and ever together, we sing it to infinity. We're higher and higher. We're higher, reaching for divinity. Var det där från Euphoria, mina. Yes. Vi träffade Hanna här. Ja, Och fortfarande min syster här. Wow. ja. Woho! Du Örebro finner nightlife. Örebro? Örebro nightlife, maxad tri. Ja. Berätta It's vad det good. står bakom. Jaha, vad heter den här? Nikolajkyrkan. Nikolajkyrkan här. Okej, wow, fint kyrkan. Det waa kaniisad qurux badan bay tiri oo Nikolaj la dhaho, gabadhan walaasheena. Yes. Dhalinyarada aad bay u qurux badan tahay, dhalinyarada caawa suuqa maraysa. Fint gäng killar och tjejerna på gatan. Ja, bra. Här har vi ju uteserveringen. Jaha, där. Bra. Vad fint. Bor du i, vad heter det, Örebro? Jajamän. Okej, du bor i Örebro? Wow, okej, fint. Jaha. Och sen, vad ska vi filma där nere? Vi är på väg till Labrasserie. Labrasserie, var ligger? Ja, det är bara en liten bit till. Ja, där nere, okej, bra. Det gamla La Baguette. Okej, wow, fint. Där har de karaoke. Han är tahay sahib. وفي عنها صاحب. Vad fint tahay. Här är min kompis, ja, han bor i Örebro också. Wow. Så i natt vi ska filma Örebro nightlife och visa världen. Wow. Vad säger du? Kan du beskriva eller förklara vad handlar om Örebro? Nej, det kan jag faktiskt. Okej. Jag är inte ute så mycket på nätterna. Aha. Mer än när jag jobbar och kör karaoke. Bra. Wow. Tack så mycket. Jag ska gå runt och träffa folk. Får du göra? Ja, bra. Tack så mycket.
Se där har du laboratoriet. Ja, där, laboratoriet. Okej, vi ska se då, första den laboratoriet. Är det musikalsaker eller? Nu i alla fall när karaoke så. Aha. Wow. Det är där folk dricker på min restaurang där jag jobbar. Lanas korvvillkor. Aha. Okej. Så att, där har du både god mat och dryck. Wow. Bra service. Wow, fint. Ja. Här är det riktigt fint. Jag har inte hunnit äta. Aha. Är det här? Ja, okej. Labrasseria. Labrasseria heter det. Labrasserie. Jaha, wow. Labrasserie. Ser du det står? Jaha, det här också. Ja, okej. Woho! Labrasserie. Fint. Vi ska kolla först här. Wow. Välkommen Labrasserie, guys. Woohoo! YouTube. Hello, guys. Hello. Wow, hello. Tjena. YouTube, welcome. Welcome to Örebro nightlife, guys. Woohoo! Varsågod. Hej Nattis. Hello, kompis. Hej. Hur är läget? Det är bra, tack. Du då? Ja, jag har YouTuber som från Hällefors. Ah. Aha. Woo! Örebro nightlife. Ja, den här är Örebro nightlife. Vill ha dig står det ju, men det stod vill ha dig. Han hoppar jag 2 låtar bara för det. Wow. Så det var det Örebro nightlife. Så det var det, guys. Wow. Ja. Men se vad den är ändå så här. Nightlife. I got my head checked by a jumbo jet. It wasn't easy, but nothing is. You know. When I feel a big metal, and I keep the needle. When I lie and I'm easy all of the time, but I'm never sure why I need you. Please don't meet you. I've got my head down when I was young. It's not my problem. It's not my problem. When I feel heavy metal, and I need that I need those. When I lie and I'm lazy all of the time, but I'm never sure why I need you. Please don't meet you. Vad sa du?
dhalinyarada xaafadda oo baashaalaysa waa kuwan waa sidaa baashaalaya kulli Och jag säger bara, jag är på idé då.